was looking for perfection, so I moved on and on and on to someone new, as if no one knew what I was going. Hej allihopa, hur mår ni? Jag hoppas att ni mår bra och att ni ser fram emot att organisera upp min minikyl för hudvård, ansiktsmasker, nagellack och sånt där. Den här har jag hittat på Lyko. Det är en Style Pro, tror jag att märket heter. Och den ser ut som en liten sån här smegkyl nästan. Jag tänker att jag ska börja med att unboxa den här kylen. För att jag har faktiskt inte hunnit tjuvkika i den ännu. Och jag har dessutom nymålade naglar. Så det här kan gå hur som helst. Och nej, där förstörde jag lacket. Ja, hur som helst, den här kylen i alla fall har jag länge tänkt att jag ska investera i. För att jag har väldigt mycket hudvård och jag har väldigt mycket hudvård som ibland står och inte riktigt används. Därför vill jag kunna kyla det, och dessutom så är det ju alltså mycket härligare att ha en kall hudvård att applicera än att ha en varm hudvård att applicera. Särskilt här under sommaren när man är lite extra varm. Och därför känner jag bara att den här kommer ju dels göra att det blir trevligare och mysigare att applicera hudvård. Men framförallt kommer min hudvård hålla längre. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt hudvård nu. Men hur som helst, den här lilla mackafären kommer i en sån här liten låda. Och jag ska försöka få ut den utan att tappa den. Wow, oj, är ni redo? Vänta, jag ska bara lägga ner kartongen där. Tada! Oj, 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 vad gulig den ser ut. Så här har vi den, min nya lilla kyl. Jag tänker att jag kommer ha den här också på mitt skrivbord i kontoret. Man öppnar den. Bara, hallå? Hur öppnar man den? Så, okej. Okay. Man bara drar i den här. Så där. Inte svårare än så. Och här inne har vi ju då en liten bruksanvisning. Och lite stickers, tror jag. Nej, vad söta. Ett litet ark med stickers på den sidan. Ett annat på den här sidan. Så det kanske vi kan dekorera med som typ av gulligt. Jag tycker det var jättesött. Och sen har vi också sladden till själva kylskåpet. Och sen insidan här. Jag tycker det är så himla gullig. Så det här ska vi installera nu. Och även organisera upp såklart. Jag ska bara kolla så att jag har fått rätt sladd med mig. Ja, det finns en EU-sladd, eller engelsk sladd, vad kallar vi det? Vet inte riktigt. Och sen finns det en svensk sladd, så den ska jag ha. Så jag tänker att vi börjar med att bara installera mitt lilla kylskåp och ställa det här på skrivbordet. Kanske ska läsa bruksanvisningen också. 1. Sätt den på off. 2. Sätt i sladden. 3. Ja, välj vilken sladd. 4. Sätt den på cold. Eller varm. Man kan ha den på varm också, men jag kommer ha den på cold. Kommer den hålla 2 grader. Och sen, ja, verkar det inte svårare än så. Första intryck är att det här kylskåpet låter en del. Jag vet inte om ni hör, men jag tror också att det bara är nu när det ska kylas ner att det liksom jobbar lite extra. Så jag hoppas att det kommer att vara tyst senare, men jag tänker att vi under tiden det värms upp och kyls ner, men jag är glad inte värms upp och kyls ner, så ska vi dekorera lite grann. Jag har inte riktigt bestämt mig för vilka jag ska ha. Alltså som ni ser, det är så många gulliga. Superfina verkligen. Och vänta, håller jag den upp och ner? Det gör jag. Och jag tänker att jag vill ha mycket rosa, men kanske också lite svart och vitt. Väldigt söta i de alla fall. Och de känns väldigt, alltså som klistermärken brukade kännas när man var liten. Så här tjocka och bulkiga istället för som de brukar vara nu, väldigt så här tunna och tråkiga. Så det gillar jag också. De liksom går ut från pappret, jag vet inte om det syns. Men jag ska börja dekorera i alla fall. Jag har
samlat ihop lite hudvård som jag ska ha i mitt kylskåp. Jag har också tagit fram den här brickan som jag tänker att jag ska ha utanför kylskåpet. Så jag kan ställa sånt som jag inte ska ha i kylskåpet. Till exempel den här lilla mackapären som jag också beställde. Det här är nämligen en Thermal Sonic Cleaning Brush från Lyko. Och den kan väl liknas med en Foreo. Jag har redan en liknande sån här mackapär som heter Face Device från Lyko. Och den är en... Ja, egentligen ska man ha till ansiktsmasker och den har liksom LED-ljus och värme så att ansiktsmaskerna ska bli mer, ja, så att de ska gå in bättre i huden helt enkelt. Så att den har jag sedan innan, men det här är ju som en rengöringsborste och det har jag inte någon längre för att den från Foreo gick sönder. Hela batteriluckan typ kraschade på den och sprack. Så den här borsten ser fram emot att börja använda, för den här har ingen batterilucka. Gud, jag kommer inte få upp den här, känns det som. Åh, oh, nej, nagellacket igen. Och här har vi den. Ska vi se, oj. Den kommer i en liten box till och med. Så här kommer den. Wow. Så, väldigt mysig liten borste. Och den laddas ju bara med sladdar under, som ni kan se, väldigt trevligt. Så att den ser jag fram emot att testa. Så kommer en liten sladd här också. Men vad trevligt att man kan lägga den i en dosa. Väldigt bra. Oj, väldigt bra när jag är i Norrland. Så jag tänker att vi öppnar kylskåpet och börjar organisera upp all hudvård och även hela hudvårdsbrickan. When the morning's standing at your door. When the morning's standing at your door. Brighter than the morning's come before. Life won't wait, my dear. Don't delay. Är ni redo för resultatet? Om 3, 2, 1. Här har vi det. Alltså jag tycker det blev så himla gulligt med den här kylen som har massa klistermärken på. Jag har ju fyllt den som ni såg med massor av hudvård som jag använder. Och sen den här brickan. Jag tänker att vi kan gå igenom lite vad jag har på den här brickan. Först och främst en tofs här som ni kan se som jag använder för att sätta upp håret när jag ska ta bort smink eller applicera hudvård. Jag har också små muddar till ärmarna som jag, eller till ärmarna då, handlederna, som jag kan dra på när jag ska tvätta ansiktet, för att annars så rinner ju ofta vattnet ner mot armbågen eller ner i tröjan och det är inte alls roligt. Så de har jag här, kan varmt rekommendera dem. Finns också på Lyko. Ett hårband från By Lyko i samma härliga kulör. Spatlar, också Lyko. Alltid från Lyko. Och de använder jag för att ta upp och applicera hudvård så att min hudvård håller sig fräsch längre. Jag har också den här face-devicen som ni ska få kika lite närmare på. Den ser ut så här. Och den har 3 olika lägen med olika LED-ljus och den blir också varm. Så det här är första läget för glow. Andra läget för irriterad hud tror jag att det var. Eller var det den här som var irriterad hud? Jag minns aldrig. Men jag använder i alla fall glow mest. Och jag kan ju länka den här nedanför ifall ni vill spana in den och se lite vad den har för olika lägen. Och den här är då till för att använda med ansiktsmask. Man ska då klämma fast ansiktsmasken precis som Foreo har på sina. Men jag brukar använda den med serum. För jag tycker att serum, ja, funkar bättre när man har en varm applicering. Så att den har jag där också. Sen har jag ett ansiktsmaskvatten från MAS som jag har här för att jag tänker att jag ska använda det nu när jag sitter mycket vid datorn här i kontoret och kanske blir lite torr och sådär. Sen har vi också face brushen som jag kommer använda mycket med mina rengöringar framöver. Får se om jag kommer ha den här eller ifall jag kommer ha den i badrummet, eftersom att jag kommer ju faktiskt ta bort sminket framförallt i badrummet där jag har rinnande vatten och sen kommer jag att, ja, applicera all hudvård här inne. Så jag kanske kommer ha den i badrummet, men just nu får den vara här på min lilla bricka. Sen har jag också ett serum från The Ordinary som jag inte bryr mig så jättemycket om. Det är därför det får stå här ute och inte i kylskåpet, för jag hade inte riktigt plats. Och sist men absolut inte minst, den här nya parfymen, eller ja, de har ju en nyare parfym från Billie Eilish, men den här parfymen som jag har köpt i alla fall nu, som är ny för mig och som doftar fantastiskt. Den är väldigt mycket vanilj och
någonting mer som jag inte riktigt minns nu. Supertrevlig parfym, så det kommer bli min lilla signaturdoft i sommar, tänkte jag. Kylskåpet brummar dock fortfarande, vilket jag antar att det kommer göra då hela tiden, för att det borde ju vara svalt nog när jag har hållit på ganska länge här och välja ut produkterna jag vill ha och organisera upp och göra så allting ser sådär mysigt aesthetically pleasing ut. Så att jag antar att det kanske är ett kylskåp som låter, vilket kommer vara lite av ett problem när jag till exempel ska spela in voiceovers. Jag har ju mitt skrivbord, det här är mitt kontor för er som inte vet det, och här i kontoret så har jag ju en mikrofon som jag spelar in voiceovers med när jag väl gör videor med voiceovers och sånt där. Så att jag antar att när jag väl ska göra det så får jag väl då stänga av det och babbla i den här utan att kylskåpet är på. Men det är inte det största problemet, och jag är ju supertaggad på att äntligen få applicera kyld hudvård på mitt solbrända ansikte, som är lite upprört över att jag var ute lite för mycket timmar häromdagen i solen och inte riktigt applicerade solskydd om och om igen som man ska. Men ja, hur som helst, tusen tack för att ni har tittat. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon, att ni har tyckt om att organisera upp hela mitt lilla minikylskåp med mig, och jag hoppas också att vi ses i nästa video här på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om er. Mua.